Jag har älskat dåviltet så länge jag kan minnas. Jag gillar allt med dem. Jag gillar hur de håller samman i sin flock, hur de hjälper varandra att spana efter faror och hur ledarhinden med pondus guidar sin flock genom livet. Jag gillar sättet de rör sig på, hur en lätt och smidig smalhind smyger sig fram i skogsbrynet eller hur en stor skovel med sitt stora självförtroende kan mäta mig uppifrån och ner med blicken. Jag gillar deras utseende, den vackra pälsen och de roliga svansarna. Jag gillar deras nyfikenhet och att de ofta verkar njuta av livet. Det finns till exempel få saker som är så fridfullt som att titta på ett gäng dåvilt i februarisolens första varma solstrålar när de ligger i sydsluttningarna och värmer sig. Och om man inte tänker efter ordentligt så kan det ju då verka märkligt att jag också jagar dem. Hur kan man jaga något som man gillar så mycket? Jo, grejen är den att jag har kommit att tycka så mycket om dem just för att jag jagar dem. Hade det inte varit för jakten så hade jag aldrig lärt känna detta viltslag på samma sätt. Hade det inte varit för jakten så hade jag inte gått ut dag efter dag för att spendera tid med detta vilt. Jag älskar dem som art och vill dåviltet som helhet endast väl. Men samtidigt skördar jag överskottet från skogen varje år. Det ger mig och min familj bra mat på bordet. Men det ger mig också alla dessa dagar ute i skogen. Dagar då jag lär känna dåviltet bättre. Dagar som kommer göra att jag kommer förstå och tycka om dem ännu mer. Hörni, vi befinner oss i Östergötland och vi kommer att jaga dovhjort. Och det kommer säkert att regna och förhoppningsvis så kommer solen att skina lite också. Så det kommer bli blandade upplevelser, men framförallt så hoppas vi att vi inte träffar några människor men väldigt många dovhjortar. Det vi riktar jakten efter är framförallt skovelhjortar. Men vi är också glada om vi får tag i en spets. Däremot skjuter vi inte mellanhjortar. De får växa på sig. Exakt här, på den här åkern, såg jag mina första dovhjortar. 3 skovlar var det. När jag var 5 år gammal. Och den händelsen vågar jag påstå har präglat mig ganska mycket. Jag var häpen och pratade om det i flera dagar med mina föräldrar och tvingade dem att gå hit gång på gång igen för att se om de var här. Vi har ett ganska stort hygge som ligger ut åt det där hållet här och vinden ligger rakt så att om de ligger på den sidan av hygget så blir det väldigt lämpligt faktiskt. Och nu när det är så här mitt på dagen då går de inte ute på vallarna och sådär, utan de ligger på något hygge eller går och betar under några äppelträd någonstans eller ekollon eller så att det är här vi kommer hitta dem på dagarna. De är till vänster, Kalle. De har fått vind av oss. Nu drar de. Spännande. Vi hade ju tänkt att de skulle vara på hela det här hygget. Det är liksom ett oändligt stort hygge åt det här hållet. Men de väljer att vara på precis den här lilla plätten där vi kommer komma i fel vind. Och naturligtvis får de vind av oss. Ja, lite stolpe ut kanske. Det har gått ganska långt för att komma hit. Och så är det plöjt. Det har gått generellt ganska långt idag om man ska vara helt ärlig. Mina fötter börjar protestera och
säga till mig att nu måste du vila lite. Men jägare som vilar ställer ingen mat på bordet. Där ute har vi en rejäl grupp med dov. Oklart vad det är för någonting. Kamerakalle har snott min kikare, så då kanske du kan ta och kika och säga vad det är för någonting. Det är ett par spetsar med. Minst 2 eller kanske 3 till och med. Det där var riktigt spännande. Vi ser en stor grupp med hjortar. Och det är blandade djur och vi tänker den här ska vi smyga. Smyger oss närmare och närmare och närmare. Och så precis när vi börjar komma i läge så bara öppnar sig himlen och det börjar ösa ner. Och hjortar gillar inte vatten jättemycket så de drog. Det är så konstigt väder. Varannan timme så kommer det en riktig störtskur. Och nu kommer solen här. Det regnar och så är det sol. Så regnar det och så kommer sol. Lite utmanande. Nej, nu går vi och fångar den här solen. Och så går vi tillbaka till base camp och käkar lunch. Grillspett med filé från dovhjort såklart. Lök, champinjoner. On the rocks. Enkelt och gott. Jaha, då är lunchen avklarad. Vädret fortsätter att pendla mellan regn och solsken. Men det var en bra jakt på förmiddagen. Vi såg en fin skovel och ett antal spetsar. Och ja, nu är det bara att vi ska förvalta ett läge. Ja, eftersom handjuren lyser med sin frånvaro ute på fälten så är vi på väg upp mot ett nytt hygge. Det brukar vara hett där, så jag kommer ta det lugnt. Jag har precis upptäckt skovlar på hygget, varav en är riktigt stor. Nu kommer den. Ja, jag ser det. Och bestämmer åt vilket håll de ska. Vi står alltså 80-90 meter ifrån 6-7 handjur. Men just nu ser det ut tveksamt om vi kommer åt den. Vi kom in på bra håll och
fick läge på flera av dem, men det var som ni såg inget kulfång, så det var aldrig aktuellt. Men väldigt spännande. Hade de gått ett par meter längre hitåt ut på hygget så hade saken varit biff. Alltså jag ska sluta tjata om vädret nu, men det är ett så otroligt schizofrent väder. Varannan timme så känner jag på kepsen att den är sjöblöt. Och sen är den helt torr. Och sen är den sjöblöt igen. Nu är vi på väg in i ett hett område här. Där det alltid brukar finnas dåvilt, och vi har bra vind. Klockan är 5:15. Det innebär att de borde börja röra på sig snart. Och i och med att det har varit liksom regnigt och lite stökigt väder, så när det blir så här supersoligt så tycker man ju att det borde vara attraktivt för dem att komma ut. Det är dåvilt framför oss. En vit och sen så 3 bruna. Det är inte klokt hur härligt det är att smyga runt här i kvällssolen mitt ibland alla dovhjortar. Det gör inte så mycket att vi inte har skjutit faktiskt. Ja, det blev ingen hjort då, men vilken dag vi har haft. Det har varit så många spännande situationer, och nu hör jag hur ett par gäss kacklar här. Jag hörde en uggla hoade här, jag hörde en bockskäll där alldeles nyss. Så den här inramningen och att bara få vara här, det är jag otroligt tacksam över. Och imorgon, ja, då blir det jaktlycka. Ja, en ny dag gryr. Klockan är runt 7 på morgonen och vi är ute igen. Mina fötter värker, benhinnorna protesterar högljutt efter gårdagens inte jättekorta promenader. Men det är bara att upp på sadeln igen, komma igång och lägga kilometer efter kilometer bakom sig, så ska vi nog se lite dovhjort. Ja. Vi har inte hunnit gå mer än 500 meter innan vi ser ett gäng dovhjortar, varav det är 2 spetsar med. Är du med? Ja.
Ja, efter mycket slit så har vi skjutit oss en spets. Gud, vilken fin start på den här dagen. Efter gårdagens lite tuffa start på jakten så känns det väldigt bra med lite jaktlycka faktiskt. Nu måste jag ställa mig upp för jag blir helt blöt i rumpan av all morgondagg. Ja, då ska vi se här. Den sprang in i skogen. Men den är bra träffad så att den borde vara här någonstans. Frågan är bara vart. Här har vi blodspår och den ligger ju där borta. Det är så fint med deras päls så här års. Ja. Det är bara att ta av mössan. Det var verkligen bra det här. Det var en väldigt bra jakt. Titta på den här pälsen. De här prickarna. Det är riktigt fint så här i september att jaga dem. Men vi är inte klara här. Vi ska jaga mer dovhjort. Och nu ska vi inte skjuta fler spetsar utan nu ska vi satsa på en fin skovel. Ja, vi har skjutit oss en spets och jakten fortsätter efter ytterligare ett handjur. Och, det man kan säga och som är ganska intressant och också lite utmanande så här års är att dels så går inte skovlarna ihop med hindar och kalvar alls särskilt mycket så här års. Så ser man hind och kalv då vet man nästan att det inte är några skovlar där. Men också så i de grupperna som de har haft här i slutet av sommaren så de har gått 15 stycken i varje grupp. De börjar splittras nu här och det händer ungefär den andra veckan i september, i alla fall på den här marken. Så börjar de splittras, går inte längre på de stora vallarna och jag menar, spannmålsfälten börjar ha skördats så att nu är de istället inriktade på att gå i hagar och leta ekollon och vildapel och ja, äpplen generellt är de ju tokiga i så här års. Så det gör att man hittar dem inte på samma ställen och man hittar dem inte alls lika lätt. De kan ligga liksom bara så här inne i skogen för det är ett vildäppelträd där. Så hänger de där hela dagen och då är det ganska svårt att få rätt på dem och komma in tillräckligt nära så man ser dem utan att man har stött dem. Men trägen vinner. Där har vi en riktigt fin buske faktiskt. Ser ut att vara 9 år gammal. En riktig kapital buske i sina bästa år. Frågan är hur vi ska inleda ansmygningen på den här busken. Låter den gå eller? Vi släpper den. Den är för fin. Vi kan inte ta den busken, det går inte.
Sitt still. Fuck. Han har sett oss. Nej. Det är lugnt. Ta det lugnt. Den väldigt stora skogen står precis bakom, det är 4 granar. Ja, det är klart att han står där. Han är smart. Smartare än mig. Okej, snart kommer det bli mörkt där. Och hjortarna har gått in och lagt sig. Så de ligger hela högen där inne i backen och bara tar det lugnt. Och jag känner att jag måste liksom göra någonting för att ens ha en liten chans. Så jag tänker att jag bara går rakt ut. Rakt emot dem. Sätter mig på gärdet. Och chansar att de går åt något håll och att den stora blir fri. Okej, då kör vi. Är du med? Jag ser en spets som står där. Där kommer Big Boy också. Nej. De drog. Hörni, det var ett vågat försök. Ibland så, när man går rakt mot dem, så ställer de sig upp, tittar, vad är det som händer? Och min förhoppning var att han skulle kommit ut och vi hade kunnat få en bredsida. Men istället, smart nog, så gick de rakt längs med granen så att han var i skydd. Men det är sånt som händer. Man kan inte lyckas jämt. Men med det sagt så har det varit fantastiska dagar här. Jag har haft det så himla bra. Och jag känner mig väldigt tacksam för alla de jaktupplevelserna som vi har fått. Och hög tid att ge sig tillbaka till vårt lilla camp. Packa ihop grejerna och bege sig hem helt enkelt. Stort tack för att ni kollade allesammans.